Orden. Har du kallat din hund för Orden? Eller vadå för hund? Jag har ingen hund. Jo, du har ju en hund som springer med dig hela tiden. Du ser en liten, vid Jasper så ser du en liten hundkorg. Så kan du ändra om namnet på Orden. Fan, du kan inte jag ta det namnet. Jo, det kan du göra. För jag tror inte min hund kommer ändå inte komma med i dig. Jag ska ändra för min hund till Orden också. Så jävla bra namn det. Orden. Prata nu. Hej. Yes! Kan jag göra något med dig? Kan vi hålla händer? Interact. Varför är du en tjej? Ah, du är en tjej. Okej. Varför är du mycket längre än vad jag är? Ska du bara sitta och hålla hand? Det roliga är att det är så bara, liksom, the other hero is interacting with you. Jag kan inte välja vad jag ska vilja. Så jävla bra. Fan, att jag ska vara längre än dig också. Fan, vi har två hundar. Hej, hund. Så vi har två stycken Orden som hänger med oss. Vad kan du hälsa med din hund? Varför vill inte min hund? Alltså, hela hund. Kom hit, varför springer du där? Vad fan håller hon på att hångla med hunden? Vänta, ska vi se här. Och nu. Kolla om hon hånglar med hunden här, va? Ave! Ave! Du kan inte hångla med din hund. Nej, han står och väntar på att jag ska byta kläder. Nej, men jag kan inte snacka, det står bara ett och två ovanför. Falken med starsen då, så kanske man ska odla. Lika bra, nu när man ändå är kille och grejer så. Vadå, jag är tjej. Är du tjejspel? Så har två exakt identiska hundar. De heter till och med exakt saker. Orden. Då kan jag också dra och höja mitt. Åh, man kan. Jag kom in. What? I options. Hur gjorde du det? Jag tryckte på escape. Det är okay, just nu typ medan de snackar någonting, då kan man inte komma in i podden. Let's go! Och så bara springer du iväg när de står och snackar. Vad? Eller just det, vi ska prata med han. Ja, det är just det. De står och snackar och du bara springer iväg bara, let's go! Ja just det, vi ska följa efter han. Han ska öppna grinden för dig. Kom igen, börja gå Walter! Fan, är det Walter som ska gå? Kan du göra någonting med han bara står? Har han fastnat eller? Vad du för alla krafter? Jag missar. Allting bara sprängs. Ingen bryr sig. Kolla, alla hela världsbefolkningen står här borta och bara tycker det är coolt. Men vad fan, varför vill han inte springa iväg? Det är något som känns konstigt här. Kan du snacka med han? Han vill inte hålla i handen heller. Jag kan inte ens snacka med han överhuvudtaget, han är helt stel. För mig med, det är det jag funderar om det är den hackat till sig något. Men vi kanske kan gå dit själva då, så händer någonting. Du vet att det här hålet. Vad håller hundarna på med? De springer helt galet. Nej, vi måste ha han, han ska öppna den här. Kan vi kolla våra quests eller någonting, hur gör man det? What? Den öppnades? Nej, jag tryckte bara tvåan och så gick det. Mäh! Men hur? Jag har ingen aning. Nu kommer han springande. Ja. Ja. Jag tror okej, men vi rullar. Fan, du glider fram. Du bara lyfter upp foten och så glider du. What? Du springer normalt på mig. What? Heck. Vi kan inte komma där så här. Kan du trycka på två igen? För två verkar ju fixa allting. Nej, du kan inte. Men det borde ju inte bara stanna så. Det... Nej, det står att du ska gå mot det här hållet. Då måste du gå mot det här hållet. Fan, vad jobbigt det här spelet. Vad gjorde du? Tryckte du två? Nej, jag gick bara dit och så... jag vill gå igenom en liten, liten väg. Ja, du ville det så mycket så att det fungerar. Här kan vi grilla. Grilla korv och grejer. Varför kom ettan och grejer ibland? Det är bara för att bevisa att jag är etta player. Hur gör du så här area? Hundarna borde halka på det här. Vi måste ha fem nycklar då alltså. Fem nycklar till en kista? Ja. Vem låser en kista med fem nycklar? Vad tänkte de på? Wow. Nej, det stod ju där uppe att om hundarna skäller så har de hittat någonting. Så har de hittat något, ja. Kolla digging spot så. Nu har de hittat här någonstans som vi kan gräva. Jag tror man behöver köpa en spade, eller? Nej, man behöver inte ha en spade. Du har den. Gräv. Vad är det där? Healing potion. Jag fick en gem. Du fick en gem? Jag fick en healing potion. Ja, så man får olika grejer också. Kolla hur långt jag kan kasta! En skata! Fan vad konstigt det här. Kolla. What? Gata bara flög in i berget och flög upp i luften. Wow! De ser läskiga ut. Tre stycken, det klarar vi enkelt. Jag trodde det var varg. Jag tror min hund var en varg så jag försökte döda. Nu nyser jag! För att se, hundarna ville också säga frosig men de kunde inte säga det. Hur ser man sitt inventory? Kan man bara göra det i sin podd? Jag kommer inte ihåg det, eller om det är bara att när man går till en affär så ser man vad man har för sak. Jobbar den jävla podden här. Nu kommer vargarna. Fan vad de springer konstigt. Kolla, han grillar såhär nu bara. Ja, vi har grillat vargen. Grillparty! Oh yeah! Står något på skylten? Men. Inte ett dugg står på skylten, eller? Nej, jag ser ingenting här. Ah, man trycker på E så
kan man läsa. Bright wall. Men det står ju ingenting. Står ingen på skylten, man kan ändå läsa. Ja, men den här skylten, det står ingenting här, men vi kan ju läsa den. Det kommer upp för mig med vad det står. Ja, det står samma. 200 hittat en kista. Tackar hundar. Hittar saker överallt. Fan vad jobbigt med 200 egentligen. Vilken jävla vinkel man fick när man hugger. Kolla om man kunde gå in till nästa värld. Det gick bättre än förra gången. Först kunde man inte gå vidare. Ja, då var det två man skulle trycka på av någon jävla anledning. Och sen nästa gång kan man inte bara gå vidare. Man måste bara liksom tankekraft dra igenom sig. Woof, woof. Treasure. Hunden säger det. Treasure, treasure, treasure. Är en jätt. Fan kan du hitta jätt hela tiden? Jag har bara hittat en enda jätt. Jaha, jag har hittat jättemånga. Ja, men. Kolla grodan där. Ja, den står tyn. Ah, nyckel. Nyckel, gud, vi behöver bara fyra till. Fick också nyckeln nu, eller? Nej, jag måste ta den också. Så. Nej, jag har 2 av 50 nycklar nu. Finns det alltså någon kista som kommer ta 50 nycklar att öppna? Ja. Jag borde inte ta flera timmar att öppna den här kistan. Men kan vi inte komma in med frontdörrarna? Bara om vi köper huset. Kan man köpa det här huset? Ja, man kan ju köpa alla hus typ. Jag måste köpa ett hus. Hur mycket så kan pengar? Man, så kan man inreda dem och allting. Eller så kan man hyra ut dem så man tjänar pengar på det. Jag tror jag har en affärsidé igång här nu. Nej, du menar inte att man köper alla hus i hela världen här. Och sen så hyr man ut dem så får man hur mycket pengar som helst. Nej, det var nog inte det jag menade. Jo, självklart. Vänta, kan man hoppa ner? Nej, du kan inte ta självmord. Ja. Oh. Let's dance. Hur dansar du egentligen? Här verkar ju vara en fin stad. Här borde vi köpa upp alla hus så ingen kan bo där. Och sen hyra ut den så att alla kan bo där. Då blir det nästan jag som äger staden liksom. Jag verkar stå in och göra någonting. I can't hold it anymore. Åh, 3 kronor. Tar du på andra sidan? Hur mycket pengar har de i bokhyllor egentligen? Dockar och allting har de. De har bara lagt in allting i bokhyllorna och skiter. Vi lägger 3 kronor i varje bokhylla. Då snackar vi med han då. Han snackar där med oss. Visa bara den här guldgrejen till honom. Fan, så jävla stor är det. Bara, wow, tar fram den. Alldeles du kan ha på dig den. Det ser nästan ut som den jag har på mig här på magen, du vet. Ja, du har rätt. Och en kista. Öppna kistan i skit. Kan jag du öppna skitkistan? Ja, vänta. Det stod searchers nyss. Nej. Du kan inte heller öppna den. Det står ju search. Nu kan du öppna. Ja. Ja, han måste prata färdigt innan. Vi kan inte sno hans grejer innan han pratar färdigt. Jaha, så vi har nyckeln så här. Ja, det bara stoppa den här gildsyn där. Okej, vi skiter i honom och stoppar den där bara. Stoppa i den bara. Men jag... Release. Där. Så försvinner vi. Han fick inte bara slå ner dörren liksom. Det är lite svårt att slå ner den med metall och allting. Ja, men du kan bara gräva lite bredvid dörren. Bredvid. Ja, det är ju bredvid, det är ju inte metall liksom. Du bara gräva ovanför, gräva ner det här steget. Alla de här bokhyllorna kan vi gå i. Kolla. Japp. Jag öppnar en kista här. 2 guld. Skojar med bara 2. Och en bok. Dog Training Combat 2. Och 3 guld till. Jaha, det är du som letar jävla. Det är jag som kollar i bokhyllan. Jag hittar 2 kronor i en bokhylla. Det är så jobbigt när den saken kommer upp för sig själv. Det är så, ah, du har hittat 2 kronor. Vill du acceptera med pengarna? Nej. Det vill jag inte. Då kan man leta igenom som ligger ner. Diggspost. Jag börjar gräva. Jag hittar guld medan jag gräver. Det är bara för jag som hittar saker. Ja, jag har accepterat pengar medan jag hittar pengar. Den här boken är svår att komma åt. Kan inte gå bara för att hitta så mycket. Ja, du ger mig så mycket pengar. Alltså, ja. Delar vi på pengarna, gör vi va? Ja, för mig. Eller så får vi varsin. Nej, just det, vi måste gå i partnership för att dela på pengarna. Men vadå, får vi alla pengar båda två då, eller vad? Jag får bara typ 10 kronor nu per typ 10 minuter eller sån här grej. Ja, det genererar pengar för mig, gör det. Jaha, gör det? Jag visste inte. Nej, det kommer bara då ibland. Så. Jag tänkte när vi tar, ja, kollar vi igenom en bokhylla, då får vi typ 3-4 kronor liksom. Ja, det är olika beroende. För du får hitta något, jag får något annat. Ja, jag vet, men om man skulle varit i så här äktenskap, skulle vi delat på de 3 kronor då? Det vet jag faktiskt inte. Vi ska ha mot andra hållet, ja. Men vi tar kistan först. Jag vill också kolla vad som finns i. Simsalabim. En health potion. Jättefint. Vad är det som man använder så? Det finns ju ingen meny liksom i... Det kommer komma sen tror jag med svärd och allting. Hundarna sover. Ja, ja det gör. Oj, fel. Jag kan inte stoppa, jag vet nu om jag ska attackera.
Jag vet. Vad är det där? Det här måste du ha ett svärd till för att gå in. Men vi har inget svärd. Vi kan byta ett svärd nu eller någonting. Är du här inne också? Ja, här har vi svärden nu. Kan du plocka upp något svärd? Ja, det kan. Ja, så. Nej, var man tvungen att ha ett svärd för det? Kan du inte bara skjutit på den lilla kulan? Så man får välja magi eller svärd? Kan man välja med andra knappar? Ja, ett och två, gud. För att ett, min scroll är helt ut pipsvängen. Just nu kommer de döda upp. Nu förstår jag vad du menar med det. Han är hollow. Hollow man! Du tar han. Jag hinner inte döra innan du dör. Håller svärdet och skjuter ändå. Så. Säger han att vi ska ner eller ska vi in i det här rummet? Vi ska in i det rummet, men det är en diggingspot här nu. Ja, då går vi ner oss först. 50 guld. 50 guld. Hitta mindre än kista. Snart ska vi göra det roliga. Vad är det roliga? Hämta den kistan. De där kistorna ska vi snart hämta sen också. Nu ska jag visa det här också. Att du ser pilarna här. Går du mot den pilen, då öppnas en väg mot den vägen. Så nu måste vi tänka smart här. Och ibland så kommer det upp monster alltid. Så måste vi tänka smart. Varje gång det finns en blå sida sånt, så kan vi gå det hållet. Okej, nu aktar oss lite bak här så att vi inte går på de där. Ja, kanske man bara ska använda magi då. Vad är det här? Summon creatures potion. Kan du inte stå på de här? Då skulle du egentligen kunna fightas med svärd. Military gloves. Men kan man inte bara öppna alla med? Eller har den stänga av sig själv? Hundarna tror det finns treasure här. Jag ser ingen. Slow time potion. Den borde gällas för dig med då. Vilken fin finish du där. Jävlar mycket power man får i Sverige. Vad fan kan inte jag gå ner hit? Nu ska jag hoppa ner. Man kan inte hoppa ner. Eller ja, man kan vault. Jag landar på dig och hoppar över dig. Jag hoppar hundarna där. De borde bryta. Alltså alla borde bryta med. Det är så jävla hur. Nu ska vi simma. Jag kan inte simma. Bara hoppa ner. Dive. Simma en hund. Hoppa ner bara. Och sen ett svärd. Ja, det var du. Det var jag. Om du ser sådana här cirklar i vattnet någonstans. Ja. Då kan du dyka på de ställena. Där borta ser du en cirkel. Ja, ja. Här kan jag dyka bara. Det borde vara jobbigt att simma med såna här kläder. Och vad ska vi ha här? Jo, vi kan gissa på det där. Det. Nej. Oh, det kanske är du som ska göra det. Ja, där. Wow! Och där var de slut precis när jag laddat upp den. Jag kan inte gå förbi den lilla biten. Man ställs på sidan och så trycker man E. Och då bara pff, rakt direkt i vitten. Ah, jag är omringad! Jag är omringad! Ah! Jag kommer och räddar dig. Man bara springer runt med dem här. Du är räddad, min dam. Min nörd. En dam i nörd. Då måste vänta tills de börjar gräva. Båda två! Gräv vi på samma ställe. What? Vi fick dubbelt upp. Fick vi? Jag fick två saker. Jag fick en sak. What? Fan vad grym. Kanske borde gräva tillsammans med. Ja, få två saker. Fan vad grym. Vet du vad ska jag här? Nope. Oh. Nyckeln. Ah. Är det de menar i treasure? Med nyckel eller inte så mycket treasure. Den bara ligger där liksom. Eller flyger och lyser och grejer. Så det är hela värsta hela. Värsta magisk nyckel. Ja. Men det är väl en treasure då? Ja, typ. Då har han rätt ändå. Det här påminner om det första stället man var på. Jag tänker, hur fan, det här så här ändå så är under det där museet eller bokbiblioteket. Ja, det här är bara under ett bibliotek. Alltså, någon måste ju råkat komma in i detta när de har grävt någon annanstans liksom. Det är ju inte precis som, oh, vi måste öppna den här dörren. Utan, du kan ju bara borra in i väggen liksom. Mm. Du måste inte öppna den jävla dörren. Ah, ett skelett! Ah, han slog min hund! Slog han in hund? Ja, det var om det var din. Ingen bråkar med Odin! Oj, fel. Har du börjat slå mot dig? De vill att vi ska börja gräva. Ja, vi ska börja gräva mitt under ett krig. Så kommer du upp såhär, du har just fått det. Precis när du ska slå. Ja, där finns F3 och F4 är... Så F3 för mig är summon. Och F4 är... slow motion. Vilket håll säger du att du ska gå nu? Hit. Då gör vi inte det, du går mot det här hållet. Vi ser alltid trotsa lagarna. Ja, det gör vi, för det finns en kista här någonstans. Så här såg förut. Det finns alltid en kista på så här ställen. Good doggy. 50 guld. Nu drar jag. Okay. Eller jag kan inte dra. Jo. Jag kan dra. Fan, det var du som kan dra. Dra då! Nästa. Jag har andra. Är vi döda han precis samtidigt? Ja, bakom dig. Men han jag håller på att slå på. De tål jävligt mycket de här. Kolla, nu går de upp igen. Ha, men du. Jag syns att jag eldar dig. Kan han ha så mycket pyre i sig? Täp, va? Ser du att där borta gick det upp en sak? Kom igen, nu följer du mig. Okej. Okay. Men jag kan inte hoppa över en liten klippa för man inte förbereder sig. Nej, jag behöver dig här. För att öppna så här en liten brygga som övar har. Helt annan person. En bättre person. Nu ska vi mörda folk också. Där finns en nyckel. Vi ska alltid mörda folk. Nycklar för life. Eller just det, vi behöver inte. Vi kommer kunna hoppa ner här också.